tipsälskare och välkommen till en ny vecka av Trespekt. Nu är det bara en vecka kvar till jul, fattar ni? Jag fattar knappt. Alltså, vi har kommit till vecka 50, det är helt sjukt. Något som mer är sjukt, ja, det är ju faktiskt Citys form. De bara vinner och vinner och gör en massa mål. Men detta motståndet, de är inte gråa, därför så kör vi en tvåa. Match nummer två, då är det Arsenal mot Newcastle. Och som ni själva märker så är det ju tema julklappsrim under den här sändningen, eller vad man ska säga. Ibland är rimmen väldigt svåra och ibland är de väldigt lätta. Precis som i denna matchen, för det blir en etta. Match nummer tre, då är det Brighton mot Burnley. En riktigt förbannat maurig match. Burnley har spelat riktigt fint under hela säsongen och har väl egentligen överraskat alla. Brighton, svårslagna nykomlingar på hemmaplan. Hur tänker vi här? Jag tror faktiskt vi börjar med ettan här, med tanke på hemmaplan. Men vi garderar den. Match nummer fyra, då är det Chelsea mot Southampton. Bortalaget har börjat vakna, framförallt Charlie Austin har börjat få lite luft under vingarna. Likaså Morata, men den sistnämnde, han är skadad. Och vem får då gå in och göra baljor istället? Jo, det är ju faktiskt William. Och det bevisar han faktiskt senast. Han gjorde ett mål och två assist. Och med den trenden så kör vi faktiskt på en etta här också. När vi har kommit till match nummer fem så har vi fått ett lag i medvind. Och det är inte jag och det är inte Stoke. Men det är West Ham vi pratar om. Man gjorde en riktigt fin heroisk insats senast mot Chelsea där man vann med 1-0. Vi fortsätter på den medvindstrenden. Vi kör en tvåa här. Då har vi kommit till den absolut sista Premier League-matchen på kupongen. Det är Watford mot Huddersfield i match nummer 6. Och här har vi faktiskt fått lite hjälp på traven av Mr. Lucas Hart. Hallå där gubben! Tja. Du, vad tror vi här? Hur tänker vi? Vi tänker som så här att det är två rätt kassalag. För tillfället i alla fall. Och Huddersfield har förlorat, vad var det, 4-5 matcher de senaste. Med topplag? Tre av dem är topplag. Och det har varit rätt stora förluster. Men det är... Bowers har haft lite otur med odömmens förluster. Mot lite sämre lag. Richard Leeson, deras målskytt, är skadad. Det är en spiketta ändå. Det är en spiketta ändå. Det är hemma. Ja. De gula vinner. Ja. Ja, resten av matcherna på kupongen, ja, det är ju Championship. Precis som vanligt. Och som vanligt så ska vi ge dig dagens kväll. Det hittar vi i bortamötet mellan Birmingham och QPR som är bortasvaga. Men vet du vad? Vi kör en tvåa här. På grund av en stor anledning. Birmingham håller inte för Championship. Det kommer bli nedflyttning. Det kan jag redan nu konstatera för dig. Roliga spikar. Ja, det hittar vi på tre ställen. Men den absolut roligaste det hittar vi i match nummer 12. Och det är Preston mot Sheffield United, nykomlingen som faktiskt nu har börjat dala i tabellen. Och det är ju inte konstigt, för man, som nykomling brukar man starta bra och sen blir det bara rent. Och det har vi märkt. Preston däremot, helt tvärtom. Efter en seg start så är man nu faktiskt obesegrad i 5 raka matcher. Det blir en sjätte på lördag, det blir en spiket. Spiketter, ja, det hittar vi i match nummer 8 och 10. Då är det Leeds och Bristol City som fortsätter rada upp segrar. Pontus Jansson bjuder på en fin nick på hörna. Du vet vad du har hört. Du ska veta vad du har hört en sak till. Och det är ju faktiskt veckans Fantasy Premier League-laguppställning. Den har vi där uppe. Där är det en du ska kopiera, för det har blivit succé den senaste veckan. Eller veckorna rättare sagt. Så där har ni facit i hand. Nästa vecka, ja, då kommer tomten på besök, i alla fall på söndag och även på torsdag när vi delar ut veckans film för nästa vecka. För då har jag hört att han ska gästa. Vi ses då,
Lycka till på, ja, tipset i helgen. Så ses vi nästa vecka. Ha det gott, ciao!